Ja, hej allihopa! Jag heter Bengt Nyberg. Jag brukar ju sitta där inne som speaker i sekretariatet. Men i år, säsongen 17-18, kommer jag ha en annan roll i Vita Hästen. Riktigt vad, det får vi se. Det får komma som en liten överraskning. Men det viktiga nu är att vi koncentrerar oss på den 22 september. Hemmapremiär mot Oskarshamn. Hjärtligt välkomna, fredag kväll.